Men god dag. Idag tänkte jag visa lite kort hur vi gör för att rita lite grafik i spelet. Som ni säkert har sett så har jag dragit in bitar av mark och himmel och sådana här grejer. Jag tänkte vi kan se och titta lite grann på hur vi gör det här. Kan nämnas att jag är ingen större artist men lite putt ut genom dörren i alla fall kanske jag kan erbjuda. Vi vill alltid ha grafik i vårat spel. Att lämna in någonting eller att lämna ifrån sig någonting som är, ni vet den här blåa tråkiga, det, det gör vi ju inte gärna. Det ser fruktansvärt oarbetat ut så naturligtvis vill vi ha lite grafik på våra komponenter när vi gör grafik till datorspel så finns det en sak som är viktig och det är att de ska vara tileable. Det betyder att eh, om vi har ett block så ska ändarna på blocket liksom matcha tillsammans. Det kan vara lite bökigt att få till det där men som tur är så finns det program som hjälper oss väldigt bra med den biten. Jag tänkte vi skulle ta och rita lite grann idag och eh, personligen när jag ritar i alla fall så har jag en sån här eh Wacom-bräda som jag har till hjälpmedel. Jag tycker det är roligare att sitta med en liten penna och måla på en platta. Du väljer precis vad du vill ha. Det är inte sådana avancerade saker vi ska göra att du måste springa iväg och köpa en Wacom-platta, men det är vad jag använder i alla fall. Och programmet som vi kommer att rita i är programmet krita, för det är trevligt att rita i. Vi hoppar in i krita helt enkelt. Okej, okay, så här ser Krita ut när vi startade. det. första jag vill göra är att skapa mig en ny bild. Så jag går upp under Arkiv och väljer Nytt. Kan använda snabbkommandot Ctrl R också. I Krita så väljer jag ett, en grej som har storleken 500 gånger 100 och upplösningen sätter jag till 32 DPI också. Jag tycker det blir lite krispigare när man har 32 DPI. Vad det gäller färgen så kör jag med RGB och 8 bitar per kanal. Det stämmer rätt så bra tycker jag. Så vi tar och skapar oss en ny som bit. Det vi vill göra här är en markbit. Så! Till att börja med så tar jag och väljer under de tre prickarna och säger att jag vill använda mig av Big Paint 2. Det ger den här layouten på mina verktygsmenyer så den layouten tycker jag är fin. För att måla så har vi här nere massvis med olika penslar. Och här har jag färgväljare och här har jag olika verktyg. jag kan välja att ta och sajsa upp den här med verktyg lite grann så jag ser alla mina verktyg. Vi kommer använda penseln för det absolut mesta och vi kommer använda lite gradienter och ungefär det ska vi göra. Okej, till att börja med så det första jag vill göra är att slå på så jag ser alla mina brushes. Sedan så vill jag egentligen bara måla halva bilden eftersom jag vill använda den här speglingseffekten för andra halvan. Så om jag trycker på den där knappen så allt jag målar på den här sidan kommer att dupliceras till den andra sidan. Jag kan även slå på den andra knappen och då blir allt jag målar där uppe duplicerat där nere. Jag slår på BARA att jag vill duplicera höger vänster. Så! Nu ska vi göra en markbit, så jag behöver välja en pensel. I min väljare här så tar jag exempelvis den där penseln, den tycker jag är ganska bra, Basic 1 heter den penseln. Jag kan då se en förhandsgranskning på hur penseln ser ut. Jag vill ha en lite mindre pensel, något sånt nå lite mer. I den här så kan jag då välja storlek på pensel. Antingen genom att klicka och dra, eller om jag vill så kan jag dubbelklicka och skriva in exempelvis 20 för att få en 20 pixlar stor pensel. Vi tar och zoomar in lite grann så att jag ser halva bilden här. Så. Nu ser jag halva bilden och nu ska vi rita marken. Jag tänker mig massa bruna färger här. Och vi tar och börjar med någon ganska jättebrun färg. Och så drar vi ett streck här nere. Ska vi se att vi har penseln vald och rött brush. Och just det, jag skapar skapa mig ett lager för att måla i. Jag kan döpa det här lagret till brunt eftersom det är det som ska vara i den. Så vi tar och ritar lite mark här. Om du är lite ostadig på handen så är det nästan bara en fördel. Det här behöver inte vara jämnt för då ser det inte rätt ut så att säga. Tar en liten ljusare pensel och målar ett lager till här ovanpå. Något sånt där. Behöver som sagt inte vara stadig på handen. Ännu ljusare färg och målar ett nytt lager. Något sånt där. Som synes, allting jag målar ute på kanten här dupliceras till den andra kanten. Så jag behöver bara tänka på att måla liksom halva bilden. Ännu en ljusare ton av brun. Och målar lite till. Och så tar vi en Jätteljus ton av brun och målar lite här uppe. Så det får bli grunden till min mark. Vi kan fylla på lite grann. Jag tar pipetten och väljer färgen där nere. Väljer tillbaka min pensel för att måla lite mer här nere utav den här mörkare färgen. Jag kan fylla på lite grann med den ljusare. Jag väljer den ljusare och penseln och så fyller vi på lite sådär. Så om vi tar och tittar på hur hela bilden ser ut så ser vi att vi har målat på båda sidorna trots att vi egentligen bara har målat halva bilden. Så där. nu har vi grunden. Nu vill jag ha lite grönt gräs här uppe så jag tar och gör mig ett eh, nytt lager. Vi kan eh, kalla det nya lagret för grönt. Eftersom det ska vara, hör och öppna, grönt. Så jag behöver gå in på de gröna tonerna vi har och eh, välja någon form av lite mörkare grön. Så vad har vi för färg? Jag har något sånt där. Den stämmer bra. Jag gillar den här Basic 1 penseln som vi fortsätter med. den. Men däremot så vill jag att den ska vara väldigt mycket tunnare. Så jag skriver in två pixlar tjocklek på den här. Jag ritar nu ett streck här uppe. Det är inte nog att det här strecket blir perfekt. Om det inte blir perfekt snarare så ser det nästan lite mer naturligt ut. Det är lite grann av cartoon vi är ute efter. Blir det riktigt fel så har vi alltid en Ctrl-Z-knapp nära till hands. Men vi fyller i den här uppe till med lite utav den här gröna färgen. Något sånt där. Jag ta fylla på här lite grann. Där blev det väldigt ojämnt. Så! Nu har vi en liten grön. Nu vill jag rita ett streck här nere. Eh, två punkter valt har vi på den här. Så alltså jag tar och ritar en underdel. Eh, något sånt här kanske? Det där blev inte så vackert får jag säga själv. Jag har Ctrl Z det där, ja, det är det bra med -Z för då kan vi göra om hur många gånger vi vill. När jag lyfter penseln så börjar jag på ny sväng så att säga. Så om jag är nöjd med ett fält så tar jag... Och här ser vi dessutom hur den här effekten blir. Att jag målar liksom på två ytor samtidigt. Så! Nu har vi fyllt i alla fall den här med mörkgrönt. Det här är konturerna tar vi väl väljer en liten ljusgrönare färg och eh, något sånt där. Och nu vill jag fylla ytan här uppe så jag tar fyllverktyget och fyller på helt enkelt så att det blir någorlunda rätt. Ingen millimeterprecision som vanligt för nu ska vi gå in och finfixa det där. Den ska jag inte fylla. Vi tar och zoomar in lite grann i bilden, så där, Drar bort den så väljer vi vår vanliga pensel. Och våran brush och så här ser penseln ut. Jag går in och fintrixar lite grann här. För att inte den här filmen ska bli 100 timmar lång så fintrixar jag inte speciellt mycket. Jag gör det lite quickie-quickie bara. Jag vill ta bort mycket utav de här bruna artefakterna som blev kvar här. Så in och fixa lite i efterhand. Och Det är den här delen som jag tycker personligen gör det så skönt att köra med penna. För den här delen tycker jag är tråkig med musen. Så har man en penna så är det bra att använda pennan när vi gör de här grejerna. Det är lite lättare att komma åt helt enkelt. Ingen millimeterprecision som sagt men vi fyller på efter bästa och snabbaste förmåga. Da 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 da. Under tiden jag sitter här och ritar kanske någon som har något roligt att säga. Så, nu ser vi att vi har kommit bort till halva och här har vi andra halvan av teckningen. Den behöver vi inte röra. Vi tar och zoomar ut. Titta på vad vi har. Så där ser det ut. Ganska okej okay, tycker jag. Så nu ska vi ta och smutsa till det här lite grann. Så jag väljer min bruna lager, där vi har det bruna. Vi kan ta och släcka ner det gröna lagret också. Nu vill jag smutsa till lite grann. Och Bland alla mina penslar så finns det en pensel som heter Splatt. Var har vi splatt någonstans? Där är Splat, den ser ut på det där sättet. Så det jag vill göra nu är att splattra på lite. Jag ser en liten förhandsgranskning av vad jag kommer att få. Jag vill splattra på med den här mörkare bruna färgen. Skulle kunna sänka den mörkar lite grann så att den blir ännu mörkare. väldigt tillbaka våran pensel och helt enkelt splattrar på lite grann. helt enkelt här. Eh, återigen, precision är inte viktigt. Det enda vi är ute efter är att göra lite avtryck så att det här ser lite ska vi kalla det smutsigare ut. Och, eh, jag kan fintrixa lite grann genom att ta en liten mindre pensel och pensla på här. Det enda jag är ute efter är att ge ett lite smutsigare intryck av det hela. Vi tar och slår på det här gröna lagret igen, zoomar ut lite grann. Det där ser nice ut. Vi tar och stänger av våran duplicerare. Jag kan nu titta på vad vi har skapat. Och, eh, vår bild ser ut på det här sättet. Vi har som sagt bara målat halva bilden, andra halvan duplicerade vi med vårt eh, dupliceringsverktyg. Jag är nöjd med den här. Jag tycker den är väl värd att användas i ett spel så jag trycker på Arkiv, Exportera och exporterar ut den här som en png-bild någonstans där jag vill ha den. Så på det sättet så kan vi då skapligt enkelt i programmet krita göra en bit som vi kan då använda i vårt spel och det här blir en bit som vi kan importera och använda som en markbit och i och med att vi hela tiden har sett till att, att ha speglingsläget på när vi målade så kommer det här att repeteras jätte, fint. Tack för mig!